Välkomna till ännu ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Den här gången har vi tagit oss till sydligare breddgrader för att testa och provköra den här bilen, den andra generationen av Toyota CHR. Det här är alltså en kompakt SUV i C-SUV-segmentet, ett segment som blir allt mer populärt. Och Toyota, de har valt att fortsätta att använda samma designprinciper här i den andra generationen av CHR, precis som i den första. Det vill säga en djärv design som verkligen sticker ut. Även om själva designen i sig har förändrats ganska så ordentligt här i den andra generationen. Det är en bil som har moderniserats och lyft både på insidan och på utsidan, som vi kommer att se alldeles strax när vi går runt bilen. Och något som är nytt här för den andra generationen, det är att vi även har ett laddhybridsalternativ. Och under dagen kommer vi få provköra några olika varianter här av CHR, så bli inte förvånade om ni ser bilen i lite olika färger under den här inspelningen. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning när vi testar den nya generationen av Toyota CHR. Innan vi går vidare med dagens recension av den nya generationen av Toyota CHR så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill få en notifikation när vi släpper nytt material, se gärna till att prenumerera på kanalen Car Explorers. Det tar bara några sekunder, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss och ni får som sagt en notifikation när vi släpper nytt material. Men nu tillbaka till recensionen av Toyota CHR. Och låt oss börja med ett snabbt varv runt bilen, och om vi börjar här i fronten. Generellt sett så kan man säga, summera egentligen den första generationen som en snäll teddybjörn, medan den här andra generationen sett till designen är en aggressiv pitbull som är väldigt sportig. Några specifika detaljer, bara den här fronten är väldigt vass om man kan säga så. Det är många raka linjer och vassa former. Och fronten känner vi igen från en annan Toyota-bil, nämligen elbilen BZ4X. Tittar vi på grillen, den har ju också gjorts om här i den andra generationen. Och speciellt med den här inramningen så påminner den nästan lite om Lexus spindelgrill. Och frågan är om det är gjort med mening av Toyota att försöka bygga på Lexus lite mer premium image, eller om det bara är en spekulation. Och sist men inte minst, de här zigzagformade varselljusen. De gör sig också väldigt bra här på bilen. Om vi tittar då på bilen från sidoperspektivet kan vi se att de vassa formerna, de fortsätter. Titta bara på den här dörren. Speciellt om vi kanske lyckas zooma in här så kan vi se att det är verkligen vassa linjer väldigt tydligt. Vi har även dörrhandtag som är infällbara, något som är nytt här för den andra generationen. Och en annan viktig sak, det är att dörrhandtaget på bakdörren, det sitter ju inte här uppe som det gjorde på den första generationen där många missade det, utan det sitter här nere. Något som inte syns på den här bilen, men på många andra, det är att Toyota har valt en ny definition eller en ny tolkning av tvåtonslack. Så vanligtvis så brukar det se ut här som det är på den här bilen, att taket är svart och sen så har vi en annan färg på resten av bilen. Men det finns även ett alternativ att man kan få hela bakpartiet egentligen i samma färg som taket då. Återigen ett sätt för CHR att sticka ut ännu mer. Ja, då står vi här bak på bilen och vi ser direkt en designfavorit, nämligen det längsgående ljuset, eller en nytolkning av det egentligen. För ljuset tar ju slut här på båda sidorna och i mitten har vi en liten glugg där det egentligen kanske syns här i det starka ljuset att det lyses upp när man låser och låser upp bilen Toyota CHR. Lite retrostil men ändå väldigt häftigt. Återigen ett sätt för att få bilen att sticka ut från mängden. Och när vi ändå står här bak så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Om jag öppnar det så kan vi under tiden säga att bilens mått har inte förändrats särskilt mycket från den första till den andra generationen. Den största förändringen är att bilen har blivit ungefär 3,5 cm bredare. Men man har lyckats få 10 liter mer bagageutrymme här i den andra generationen, vilket innebär att här har vi plats för 388 liter. Väljer vi laddhybridsvarianten då är det 310 liter. Och båda dessa är ju kanske något mindre än majoriteten av konkurrenterna, så man köper nog inte den här bilen för sitt bagageutrymme. Men ja, nu ser ni hur mycket plats det finns här. Det är ändå en kompakt SUV trots allt. Så på så sätt så får man ha förväntningarna därefter.
Då sitter jag här i baksätet och ja, som ni kan se här så har jag ställt in sätet framför mig som det vore jag som satt i passagerarsätet fram. Jag är medellång, ungefär 1,77 cm. Och hur mycket plats har jag då? Ja, men jag har lite utrymme här för mina ben eller mina knän och ja, ganska gott om utrymme för mitt huvud. Återigen, det är en kompakt SUV och måtten eller utrymmet här bak har inte förändrats så mycket från den första generationen här till den andra generationen. Även det här lyftet i kvalitet och material ser vi inte heller särskilt mycket av här i baksätet, utan det är fortfarande ganska plastig dörr som vi har här bak. Däremot ett stort lyft, det är att vi har ett väldigt trevligt panoramatak som gör att det känns mycket luftigare och mycket ljusare här i baksätet. Så om ni ska konfigurera den andra generationen av CHR, glöm inte panoramataket. Det hjälper verkligen väldigt mycket och ger lite rymd här till baksätet. Då sitter jag här inne i bilen och här ser vi att det har skett ett ordentligt lyft. Sett till kvalitet, sett till hur genomtänkt interiören är helt enkelt. Och har det här blivit en premiumbil? Nej, inte riktigt. Men det märks att man har lagt lite mer kraft på de olika materialen. Om vi tittar på några specifika detaljer. Vi har ny interiörbelysning som har en dubbelfunktion. Inte bara en trevlig, mysig stämning med belysningen utan även en säkerhetsfunktion. Om jag försöker öppna dörren så kommer det blinka för att varna mig att jag inte ska öppna dörren för att det finns någon i döda vinkeln. Vi har en ratt som är trevlig, kompakt, bra grepp. Som vanligt i Toyota nästan design så är det alldeles för många knappar. Men det känns nästan som lite Toyotas signatur. Det stora lyftet är egentligen här, infotainmentskärmen och infotainmentsystemet som vi kommer gå in på alldeles strax. Annars är centerkonsolen också känns mycket mer genomtänkt. Platt för induktiv laddning, växelväljare, 2 mugghållare och en hel del förvaring här under armstödet. Något som jag inte riktigt klurat ut, det är den här delen egentligen. Som egentligen gör det svårt för passageraren att lägga ifrån sig sin dricka, justera temperaturen eller liknande. Det känns nästan som att den skapar en liten mur mellan föraren och passageraren. Kanske fyller någon funktion som jag har missat, men just nu känns det mest bara i vägen. Så det kunde man tagit bort. I en annars väldigt trevlig interiör här i den andra generationen. Låt oss slutligen titta lite snabbt på infotainmentsystemet, för det är här det stora lyftet har skett. Både sett till hårdvara, vi har en ny 12,3 tums skärm som känns väldigt mycket skarpare i bild och även själva systemet i sig. Det är mer responsivt, det är mer modernt, det är absolut inga problem när man klickar runt här. Även Toyotas egna navigation är faktiskt väldigt bra, förvånansvärt bra. Och det här tar verkligen Toyota och CHR till 2020-talet välkomna. Och det är det lyftet vi har väntat på och behövt här i CHR som vi har fått. Så bra fokus, bra att man har fått till det. Och det gör egentligen att hela den här kupén känns ju så mycket bättre, så mycket mer modern, så mycket mer genomtänkt här i den andra generationen av Toyota CHR. Toyota CHR finns i 3 olika drivlinevarianter. En laddhybrid och 2 elhybridsvarianter på 1,8 och 2 liter. Den sistnämnda går även att få med fyrhjulsdrift. Preliminärt frånpris på drygt 350 000 kronor. Ja, hur är då körupplevelsen här i den nya generationen av Toyota CHR? Det första jag personligen märkte, det är efter att ha spenderat en hel del tid i baksätet på den första generationen CHR. Det är hur tyst det har blivit här inne i kupén. Så man har verkligen lyckats förbättra isoleringen här, eller ljudisoleringen. Så det är ett stort plus såklart. Sett till styrning, nu sitter vi i GR Sport-versionen. Och den känns bra, inget extraordinärt, den känns ju lite styvare såklart än versionerna utan GR-utrustningen. Dämpningen, den har också förbättrat en hel del, nu kör vi över ett antal farthinder och nu kör jag ganska sakta ändå, men det känns också som att bilen tar upp det mycket bättre och det känns mycket mjukare och bättre körkomfort helt enkelt. Bromsarna, inget extraordinärt, inget att klaga på, inget fantastiskt heller. Vilket för oss lite till slutsatsen. Vad tycker vi om den här bilen? Jo, den är ju väldigt trevlig att köra, inget extraordinärt.
Men det är nog inte heller därför man köper den här bilen. Det här är en bil man köper för sitt utseende, hur den ser ut, hur den sticker ut, vilken image den ger och vilken image den ger också föraren. Det är heller kanske inte en bil som man köper för några fantastiska lastutrymmen eller fantastiskt baksäte. Men jag skulle vilja summera det så här. Den första generationen var CHR. Var en bil som jag aldrig skulle kunna tänka mig att köpa av flera olika anledningar. Den här generationen är absolut en bil jag skulle kunna tänka mig att köpa om jag var ute efter en kompakt SUV. Och jag tror att det säger en hel del. Och hur motiverar jag det? Jo, en helt ny interiör, ett infotainmentsystem som faktiskt hänger med och känns modernt. Och egentligen en kupé som känns tillräckligt modern, tillräckligt premium för att kunna användas till vardags. Så på så sätt antar jag att den summeringen ger svaret på vad min rekommendation är här om den nya generationen CHR. Det här segmentet kryllar av konkurrenter med allt från Hyundai Kona och Mazda CX-30 till Honda HR-V och Volkswagen T-Cross. Men Toyota CHR står ändå ut från mängden med sin unika design.